Jag heter Ida Karlsson, är 32 år, bor på Orust. Jag jobbar som drifttekniker på Borealis i Stenungsund. Min yrkesroll är, jag övervakar en fabrik. Jag kör en fabrik som i detta fallet gör plast. Och det innebär att antingen så kör du på insidan och då sitter du framför en panel och styr fabriken. Eller så kör du på utsidan och då är du ute i fabriken. Vi kollar så att kompressorer och pumpar går som de ska. De har korrekt med olja. Och så att inga rör läcker eller en övervakning. En check av fabriken helt enkelt. Jag gick en eftergymnasial utbildning till processtekniker. En kvalificerad yrkesutbildning på 2 år. Varav 27 veckor var praktik här på Borealis i Stenungsund. Det allra roligaste att jobba här är att det är en utmaning varje dag. Du vet aldrig vad som händer när du kommer till ditt jobb. Vad som helst kan hända. Du kan tappa tryck eller temperaturer och hela fabriken stoppar. Eller det händer ingenting. Ja, vi dricker väldigt mycket kaffe. Men jag älskar faktiskt mitt jobb, det gör jag. Jag tycker det är jätteroligt att gå till jobbet varje dag. Du arbetar i team, du blir aldrig fullärd. Du får göra nya saker nästan varje dag. Jag heter Ida Karlsson. Jag har världens bästa jobb. Jag arbetar som drifttekniker på Borealis. Utbilda dig till drifttekniker så kan du bli kollega med mig.